Hur går det med till? Här är vi. Vi lever på natten. Det var Pelle som kom hem första dagen från skolan. Sa han åt mamma säger att mam, vi mobbar vi så förbannat. Då sa hon åt honom, men Pelle, varför mobbar de det? Det ska jag ha ett stort huvud. Inte har något stort huvud, Pelle. Ta det lugnt bara, det blir nog bättre. Vad betyder huvud? Heter Pelle Andy. Huvud. Så kom man andra dagen i skolan så kom man tillbaks gråtandes till moll till sin morsa så sa han att mamma, de mobbar mig i skolan, det är jättejobbigt. Så sa han, men vad mobbar de det för då? Så sa han, jag har så stort huvud. Men Pelle gulle, inte har du alls något stort huvud. Tork tåran, jag har ett kicks.